Koka strumpan del två. Måste du ha koka strumpan? Ja. Ja, så det måste jag. Se om jag ska ha något mer koka. Och en penna. Bli varmt. Och så ska det bli gott sen också. Gott är det gott. Så stå där och gotta sig lite. Då ska jag festa sen. Bli varmt. Hörru. Hörru, kom igen nu. Gott det ser ut, va? Riktigt gott ut. Smarrigt. Strumpsoppa. Det är gott. Strumpsoppa är gott. Det tycker jag är jättegott. Ja, det är jättegott. Jag är så gott. Gott. Så gott är det alltså. Låg batterinivå, tyvärr batteri.